Jag ska skärpa mig, men det är riktigt tufft just nu kan jag säga. Ja, jag är faktiskt jävligt förbannad över din prestation. Stopp det! Ta det sista, bara öppna strutan. Kör! Välkomna till den femte installationen av Original Strögagillet. Förra året tävlade vi med hjälp av båt och buss. De två sista för oss blev ju riktigt tajta. Nej, den hörs. Vi missade precis Regiobuss 132. Nu är ju vår tanke att ta en gul buss som kommer här. Men nu är vi tillbaka med endast gången som vårt främsta hjälpmedel. Strögagillet, det går ut på att man som lag ska dricka 5 stora starköl på så kort tid som möjligt. Start och mål utgörs av samma ställe. I vårt fall är det Pizzeria Rex. Därefter besöks 3 stycken barer som lottas lagen sinsemellan och där beställs en alkohol, tack! Det är enbart gång i rask takt mellan ställena som är tillåtet och det snabbaste laget i mål vinner. Nu kör vi igång! Jaha, först på plats. Ja, yes. Detta laget. Lag Koffe och Emil. Ja. Har ni inget lag? Nej, vi är inte så avancerade människor. Vi har ju för fan inte ens ett YouTube-namn i så fall. Nej, förvisso. Du Emil, uppvärmning nu med en Big Bertha. Ja, ända sedan Arboga-videon har det inte varit lätt att dricka öl, så det här jag tränar helt enkelt. Mm. Ja, du Koff, hur känns det för dig? Jo, det känns bra. Du har inget att skylla på. Nej, jag är mer orolig för själva gången än öldrickandet. Ja, det blir en häftig promenad idag. Ja. Vinnis har ju stängt. Det är synd, för annars är det favoritstället. Men det är bra. Jaha. Snabba skor. Ja, men det fick bli så. Det var ju Fiske, han sa jag har en lagkamrat jag ska ha med. Mm. Och då sa Björn, ja, jag ska ha TP-stoffer som man kallar honom. Ja, ja visst. Då kände väl du och jag att då är det dags att visa vem som bestämmer. Toppa lagen. Första gången som vi är tillsammans på riktigt. Ja, här kommer han också. Han kommer starra av stoff. Busen. Så i år har ni favoriterna här, ja, Tim och Danny. Jag tror på oss. Mm, stark lag. Det är starra av stoff. Hallå! Du, mister. Vem ska du vara i lag med? Jag vet inte, han som ska sitta här. Jag skrev till han, så är du på grej? Absolut, skrev han. Inget mer. Vad heter din lagkamrat? Björn Grizzly Karlsson. Han kommer väl snart här. Hur är du med öl? Alltså, ja, nu är jag ju tvåbarnsförälder. Så att, nu har du ju liksom tänkt mig att dalat. Det är länge sedan man drack mycket. Men ja. När det begav sig så var man rätt så strong på den fronten, känns det som. Ja. På lika snabbt eller på att hålla igång en lång kväll? Ja, både och skulle jag säga. Det var ju, när jag pluggade på universitet så körde vi mycket sådana power hours. Här är Mr. Kaffejög. Hej. Hej. Hur mår du idag? Jag mår bra. Hur gick det Strögille senast för dig? Vilket var det sist? Det var buss. Var det? Ja, när det gick, vi vann ju inte. Vem var det som vann? Det var ju... du och någon till. Var det jag, Björn och Koffe som vann med bussagillet? Ja, ni var 3 helt klart. Just det, vi var ju 3. Det fuska var en mer. Hur känns det idag då? Nu ska vi gå. Jag har varit jävligt nervig. Du har till och med toppat ditt lag. Vem har du med dig? Jag har med Viktor Björnhag. Tjena. Du får presentera dig själv. Viktor, Theos kompis. Nu är han här. Absolut. Hur känns det? Ja, men det känns bra. Jag känner... alltså som regerande mästare så har man visat vad man går för. Så om vi inte vinner idag så... Så vet du vem det är. Men jag... Bussgillet. Oh, ja. det var inte riktigt. Det är inte... Eller? Mycket den. Men alltså Stoffer var ju liksom... välkänd i hela byn för hur sakta han gick hem från skolan. Så att det är det som gör mig lite nervös. Så är det Dalbys långsammaste gångfart? Ja. Men jag tror jag har hämtat mig lite. Nu var skolan till Grönvägen på 49 minuter. Mm. Vad säger det Google Maps om man tar upp den nu snabbt bara? Gång 19 minuter. Ska det ta? Jag kan säga då får man gå rätt långsamt. Hur långt är det? Står det på det så där nere? 1,5 km. 1,5 km.
Du, ska vi lotta ställen? Ja, men det gör vi. Björn, vill du höra vilka ställen vi ska vara på nu? Vi börjar Rex. Vi har mål på Rex. Ja. Vinnis krog är tyvärr stängt. Okay. Men vi har Pizza Special, Spånhusvägen. Vi har Södervärns krog. Ja. Där har vi varit på Bussagillet. Yes. Och sen har vi Ölcaféet. Ja. Vi kommer ha de två lagen som går till samma ställe kommer få Ölcaféet. Okay. För då kommer det ena laget ta Star som ligger bara på samma hörna. Okay. Så att man inte går tillsammans. Yep. Ska vi snurra? Vem är det vi börjar med? Theo? Ska vi börja med Theo och... Ja, får vi se vilka ställen ni får? Tap to spin. Ölcaféet. Ölcaféet. Det är alltid bra att vara först på Ölcaféet. Riktigt nitlott. Då har vi, låter vi den ligga kvar. Emil och Koffe. Ja. Tap to spin. Special är drömlottning. Södervärns krog. Ingen aning vad det är, men det... Det kan ju vara en drömlottning. Det är nog drömlottning. Ja, men vi behöver det. Ja, då ska vi se. Är det Björn och Stoffe nu? Ja. Ja. Robert Prytz. Robert Prytz. Ja, du får din önskan. Du får Robert Prytz. Nej, nej, det gled över. Nej! Ölcaféet. Då har ni Star restaurang. Men det passar bra, för då kommer man vara pissnitad när man ska snacka Serie A. Ja, så du har gett upp matchen. Och du och jag, Danny, vi får special. Ja, vi ska bara runt hörnen. Du, det är en dröm. Det är en dröm. Men den är bra. Den är riktigt. Jag gillar det. Du som låter också, va? Ja. Ja. Kul att vi får se. Hallå, hallå. Du, hur känns det, Danny? Jo, men det känns bra. En halv liter. Mycket bra. Mm. Jag tänkte jag sätter mig så här så det inte blir en massa trubbel sen när man ska ut. Jag har ett mål. Varje gång vi har kört första ölen så har Theo vunnit. Inte jag. Oh. Jag ska inte hålla på och mesa mig nu. Fy fan, men nu... I år är det nytt rekord. Hallå. 10-12, Danny. Match. Det är precis inför avspark. Man känner man blir baj. Du är baj. Bajenödig. Är vi redo för årets strögehylle? Ja. På era platser. Färdiga. Kör. Nästan. Fy fan, den. Fan, den la sig på sniskan. Där hade vi. Åh, fy fan, lycka till. Och nu bara direkt. Lycka till. Men så man går nu med. Ja. Theo hade mig med en halv sekund då. Ja, det var väldigt, väldigt tajt där. Det är svårt, för jag känner att jag drunknar. Men du, Theo, Viktor flög iväg. Ja, det var det jävligaste. Men du tävlar och kör snabbt på nästa också. Nej, men nu känns det bra. Ja, ja, vad bra. Otroligt äckligt. Det brukar också. Ja, faktiskt. Alltså, det är... Ja, skoj alltså. Sorry, Koffe, jag kunde inte bättre. Nej, lugnt. Men, om det fortsätter så kommer jag att tappa ut det. Ja, men det är lugnt. Ja. Jag ska skärpa mig, men det är riktigt tufft just nu, kan jag säga. Ja, jag förstår. Det har vi gjort förr. Jajamän. 100 000 steg har vi gått. Fragil, du har vunnit förr. Fan, vi är ju här redan nu. Ja, hoppas fan här är öppet, annars vet jag inte vad vi gör. Björn försöker psyka mig, han försökte ringa mig precis. Han går där bak. De jävla förlorarna. Tjena. Vi har tävling med våra vänner, det var därför jag var lite stressad. Jag är ändå sugen på att ta lite lugnt snart och dricka en öl. Ja, vi tänkte ta en genväg nu genom Folkets Park. Antagligen gör vi rätt val, det märker vi. Vad fan gör du då? Snurra lite. Kom nu, Koffe! Du tappar redan! Det är val. Två stycken, ja, perfekt. Kan man få glas till det också? Är det första bilen? Andra. Hur gör du med betalning? Första taktiska movet vi gör idag. Jag har färskt i minnet hur jag och Anton snurrade runt in i Folkets Park 30-40 minuter utan att hitta utgången. Vi går runt parken idag. Jag såg precis Fiske och Theo. De gick in i parken. Det kan bli ödesdigert för dem. Nej, filma inte barnen för helvete. Vi går runt parken. Kom nu! Kom nu, Koffe! Vi ska nu dit. På
fan, nu måste jag kolla GPSen här. Är det Södervärns krog nu då? Ja, Södervärn eller ölcaféet har vi kvar nu ju. Känns man har en liten magsäck med sig idag. Jag har ändå suttit hemma bara, vi har varit uppe sedan klockan 5 idag, jag och Tim. Ja. Spelat golf. Inte jag, men filmat golf. Och sen så när jag kom hem sen, bara druckit vatten. Jag tänkte att det kanske kan hjälpa till och... Ja, men den är inte dum. Utvidga magsäck. Hur då? Mätt som fan. Är det omkörning? Omkörning. Är det omkörning? Kom fram, kom nu! Om till vänster, kom helt öppet. Kan vara att... Nej, han har inte sprungit. Det är de jävla höfterna, alltså. Gått väldigt långt bak. Nej, men kolla på han. Golfbrännan, fy fan. Men det där är hans spel. Stoppe! Stoppe! Rulla igång nu! Höfter! Det var psykan. Det kändes som de gångerna man kommit till ställe och någon har sagt ta det lite långsamt när nästa kommer. Ja, ja, för fan, verkligen. Då så kom han inte ut. Sen gick han där och letade efter rätt kortläsare. Vi hade ju druckit upp innan han hade fått fram läsaren. Ja, ja, visst. Fy fan, hoppas de är snabbare på nästa ställe. Vad säger du, ölcaféet eller Södervärn? Ja, men jag säger nog Södervärn faktiskt. Ja. Tjena grabbar. Tjena du. Spår stora stark. Igen? Ja, det är dags igen. Var det Danny och Tom? De kommer sen, så ta det lugnt med dem. Häll inte upp några öl. De stockholmare. Ska jag sända alkohol till dem? Ja, gör det. Ska vi göra så? Hej, vänner, eller? Ja. Det är samma. Förra året, samma sak. Ja, visst. Det var en lång väg att gå. Ja, men jag tror ändå det är rätt bra. Att vi hade så, två tajta, dum. Och sen så kommer vi ha två som är hyfsat tajta, ja. Tajta nu. Ja. Den här promenaden tror jag ändå behöver komma för att det ska packas ner lite. Södervärns krog, var låg den? Där var det bra. Ja, okej. Okay. Fan, den var... Den var god. Ja, den var faktiskt jävligt god. Sen är det ju... Det var ju rätt gött. Åh, kolla, vi hann före då. Jävlar. Men vi ligger före igen. Kurva! Ja, kurva match. Jävla tempo du. Starka ben. Man ser ut som björn i korridoren på skolan. Ja. När någon har smält en smällare. Ja. Södervärns krog. Öl nummer 3. Jag kommer nu fan. Får ta lite lugn på den där. Ja, fan, det är på andra sidan då. Nu på Möllan. Ja. På Mela Duvar. Nät till Södervärns torg. Hallå, Jörva. Hur går det? Fan, vad det är. Är det tredje eller? Ja. Nej, andra. Den andra? Ja, de går i slow motion. Vi har kört om dem. Kom igen nu, Kaffe, nu kör vi. Ta det sista, bara öppna strupen. Kör. Jag är med och kör lite kameraman. Till mig och Viktor. Kom igen, vi tar upp den sen. Ja, tack. Tjena, två stora start. Kolla du, då saknar man själv marknad direkt. Ja, herregud. Känns det bra? Ja, det är en bil som tar i halsen, om man säger. Nu kör vi två likadana. Tack, tack. Ni måste dugga den andra riktigt snabbt. Ja. Den andra är det var det. Jag fan det var det. Vad i helvete? Ja. Ja. Vad är vi för arga? Nej då. Du toppat laget, det är ju ett jävla sätt. Emil! Hallå! Går det bra? Koffe! Rulla igång höfterna nu, Koffe! Koffe, han ser ut som att han var ute och delat post. Jävlar vad det gick långsamt. Ja, han vet, han slutar klockan 16, spelar ingen roll. Pågar! Det är inte bra detta att ni är så långt fram. Snabba! Det är färdigt. Nej! Åh! Det var det jag skulle säga, det är inte bra om vi möter dem nu. Nej, nej, visst. För då har de bara special och Rex kvar. Fy fan vad de är snabba. Vi har tre. Södervärn, ölcaféet, sen Rex. Hoppas de kroknar i promenaden nu, att det kommer jobba igång som du sa. Ja, men Theo gick ju och skickade bilder på Instagram eller vad fan var det? Tänk att svara på sms och sånt.
Ja, vem mötte vi precis, Viktor? Danny och Timmy. Och vad... De är ju långt ifrån oss, vad vi... Ja, vi har dragit tredje nu, så nu ska vi till Pizza Special och sen tillbaka till Rex. Vi leder lite. Jag tror vi leder rätt så bra, för det verkar inte som Emil hade dragit sin egen öl. Jag tror Koffe fick ta den också. Ja, precis. Det var deras andra. Ja. Okej. Jag fick en hel del skum. Jag törstar mig gå. Men det är mycket värre att gå än att gå. Jag var inte så sjuk i huvudet. Det här är det värsta. Snyggt! Stoffe, bra! Oh, jävlar vad här var varmt inne! Tack, tack! Vill du börja, Danny? Ja. Ha det bra, vi ses sen! Björn har druckit en halv öl. Hur känns det? Det är jobbigt alltså. Han börjar få att ta slut! Nej, maximal otur! Nej, jag har det. Så. Varsågod. Tack, tack. Veckans snabbaste pengar. Varsågod, ja. Yeah. Det kan vara. Vad var det du sa om Koffe precis? Han såg lite svettig ut. Det var det enda Viktor reagerade på. Bara, fan vad svettig han var. Stod och kämpade ner andra ölen. Hon vill också snabbt. Tack! Kan jag häng på nu? Jag ska inte slå mot någon jävla smålänning, Danny. Nej. Vi har haft oflyt, Danny. Ja, det har vi haft. Första stället tog betalt så jävla långsamt. Nu börjar fartet ta slut. Jag fick ju hur mycket skum som helst till in. Det är kämpigt, ja. Jag trodde inte någon kunde gå så fort. Nej, det här, så här är det om man försöker vinna. Ja. Alltså jag är så otroligt nära en spya nu. Jag hade kunnat lägga den när som helst. Precis när som helst. Stoffe, du steppade in där, tog sista klunken. Japp. Uppskattas. Om det var bra rent takt. Oh, fy fan, det här går inte. Det är nu. Vissa ger upp, Koffe. Vissa ger upp här. Så här, kom då. Det är det nya. Det är det nya. Långa, djupa steg. Skönt för vardagarna. Jag är faktiskt jävligt förvånad över din prestation. Ja. Efter det vi gjorde hemma hos dig då, men då hade vi druckit lite öl innan. Men du blev helt immobilized. Ja, visst. I typ 5 minuter. Ja, jag fick ju min diafragma drog ihop sig och krampade. Jag kunde inte prata, bara stod och sölade. Där står Emil och Koffe. Vi har hittat en ny, har ni sett denna? Två stora stack. Vi är med i tävlingen också. Ja. Yeah. Oh, den var jobbig. Det är nummer 4 nu. Ja. Ja, det blir skönt i magen. Vad vinner ni sist? Ferrari eller? Ära. Vi vinner ära. Tack. Åh, jag förstår lite varför Emil stod som han gjorde här. Den var jobbig. Den var jättejobbig. Nu där har vi spår av Emil. A wild Emil. A wild Emil has been spotted. Där kom den. Nu är det ute ur systemet. Bara 2 öl kvar. Tvi. Jag fick upp lite giffel i munnen. Fy fan vad äckligt. Hoppa med armarna, Koffe. Kom nu. Kämpa. Fy fan vad jag kräkte. Ska vi gå in på ice och köra lite karaoke? Ja. 24:10. Ja. Det är bra tid alltså. Det är toppade lag i år. Ja. Men de kommer bli toppade. Ge det en timme. Nu kör man denna. Slänger du en fot i marken är det godkänt. Jävlar vad snabb den är! Det är löjligt. Det var, vi ska över vägen. Ja, vi ses när vi är framme. Jag orkar inte filma mer nu. Vet du vad det jobbiga är med att göra någonting varje år? Det är att det börjar minmaxas. Ja. Det börjar smurfas.
Nu har vi gått typ 2-3 minuter sen ser jag stöden. Snart på Bellvägen. Ja. Jag vet inte hur du känner dig, men är du lite törstig? Har du? Hur ser du ut i väskan? Ska jag inte vänta tills vi kommer till special? Nej, men fan, så jag måste ha vätska. Jag har bara sån här. Men det är bra. Funkar det? Ja. Vad har du handlat? Gott. Det blir jag sugen i. Ja, men. Ja, du är knäckt. Okej, fan. Kolla här. Kör vi. Extra skum. Nästan värst på sken och så. Jag tror vi hinner med hundar här inne med. Jag vet, ja, vad fan. Varför inte? Lite hjälpeskivor. Det som är grejen här runt möllan. Det är att det är ingen som kollar snett på när man går så här. För det finns alltid någon som har en... Det är alltid någon som beter sig märkligare. Hur ska vi kunna vinna över Theo och Victor? Ja, det går inte. Hur kunde de vara där så snabbt? Tjena. Tjena, stor start, tack. Perfekt. Ja, han sa till nästa rund, nästa kommer, du ska ta lite längre tid med betalning. Ja, så inte hinner. Ja. Det är för att jag har på nästa, för att vi leder. Vi håller på att vinna nu. Ja, det. Har du tvåfärgad t-shirt eller är det liksom, är det bara liksom ströga? Det är ströga svett. Ströga svett. Så. Den är skön den här. Sista ölen. 100 000 steg så här. Fy fan. Känslan inför sista två. Ja, men ändå bra. Jag känner liksom att alltså, ölen var nog lättare än jag trodde, men gången då så in i helvetes jobb. Ja. Och nu ska Björn och Soffe där borta, de ska bort till special. Nej, herregud. Det är lite grann kvar, va? Är det ut? Det är det inte. Det är någon jävel som har varit här innan. Så. Så jag hjälpa dig? Ja, jag får klart. Vad är nu du kvar, Theo? Kom igen. Perfekt. Tack så mycket. Lycka till. Tack. Hej. Kolla, kommer någon jävla förlorare. Ja, vi ska ha detta. Precis omkörda. Men det är inte avgjort. De ska fisa den sista ölen också. Jag känner vi får bonuspoäng. Vi dackar en extra. Hallå? Hallå? Jag tror fan de Victor och Fiske sitter här alltså. Ja, det tror jag med. Fan! Nej, ingen här. Nej, ingen här. Sitter de här? Nej, jag tror de gick omkull. Sitter de här? Hejsan. Ta den. Vi har tävlingar. Det var bra. Två stora stack vill vi ha sen. Skäl hans. Kan vi ta den? Så får du vår. Är det så, får jag ta den? Är den Falcon? Ja. Kan du ta en Falcon den sista? Ja. Ja, tack så mycket. Och så kan du betala snabbt. Sluta på mig bulten. Vad sa man då? Det är sista. Det är en hjälte det. Absolut, det var en hjälte då. Det är sådär man kör dem. Tack så mycket. Tack. Lycka till. Målgång. Så. Tack. Det var det hela. Och så pausar vi klockan. Kolla tiden. 32:36. Den är sjuk. Alltså det skulle ta en timme och 8 minuter att gå hela den rundan. Ja. Ni som tittar. Ni förstår inte. Det är inte vem som kan dricka mest öl. Det är ett träningspass alltså. Han var så villig, han där inne, jag tog ju en killes öl där. Ja, visst. Det är en medmänniska. Ja, jag tog en Falcon där. Han var villig att betala 5 kronor mer för att få en Falcon jämfört med en Prips. Oh! Är ni ute och myser idag? Nej. Nej, tog det rätt lugnt. Ja, jag tror att vi kommer tvåa. Han är väl ute och... Han är väl ute och spatserat, eller? Ja, så jävla kaxiga. Har ni känt er självsäkra? Ja. När ni lämnar Södervallskrog? Det är bra, jag har fan racken. Det är nog så lite, ja.
Tack, perfekt. Lite. Nej, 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 det ska vi inte säga nu. Oj. Vad har du med? Vad är din bett här? Om vi gör så här. Att du får gå med i vårt lag. Och så tar vi det som en trio. Välkommen. Nej, jag har gjort det här. Ja, och det är så. Det är inte lönt. Det är för tätt med en ö. Teo är ju... Det är de redan på. Ja, precis. Men komma sist. No, no. Denna var försvinnande god. Det är en god stil. Har inte denna varit jävligt fin? Du var nog någon. Ja. Det är ju rutin. Den är ljus och fin. Tuber i guld. Uff, du. Men de har aldrig druckit kapp. Allt har varit varm från en... Nej, den är inte slut, Björn. Det är... Och ditt lilla svin. Jag såg på dig att du tänkte lämna den. Den är inte slut. Oj, oj, oj. Ja, det är till och med i flaskan. Oj, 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 oj. Åh, jag är... Åh, för helvete. Varsågod. Nu bjuder jag på den sista. Varsågod, Björn. Tack så mycket. Tack så mycket. Det går, Björn. Vad säger du? Det går inte. Du har skjutit på dina lagkamrater i alla år. Va? Du har skjutit på dina lagkamrater i alla år. Kom nu. Kolla Björn. Kolla in Björn. Ja, fy fan. Kom nu. Nej, jag gör inte. Jag tar dig in. Ja, nu har jag hittat ny gångstil. Men du då? Ja, jag hängde på den. Vi är vana med denna. Ja, ja. Vana på den nya. Fan, den är mycket snabbare. Ja. Vi körde låga knä hela vägen hit ju. Ja, fy fan vad det gick alltså. Så, nummer två. Det är 7 minuter. Jag vet inte hur mycket mer jag är klar. Frågan är om jag ska lägga in i farten. Jag är sugen. Ja, livsugen är jag. Jag också. Jag lägger den nu. Där kom det. Så. Vad mycket så. Öldrickandet var ingenting. Promenaden var jobbigt. Hur mår du nu, Viktor? Nej, jag mår rätt bra faktiskt. Jag tänker mest på te just nu. Tror du att det var kändes som ja, att du tänkte det? Man kan hålla på så som ni gör, men man har fucking jävla ny gångstil som de har hittat på. Ja, men en fot i marken är igång. Va? En fot i marken är igång. Ja, det är sant. Det är sant. Nej! Nej! Vad ska ni? Vi ska ta en öl. Jaha! Vi ska bara ta en öl. Har ni gått och bara tagit det lugnt eller? Nej, det är stängt. Skit. Ja, okej, skitsamma. Vi kunde gått in i mitten när det var öppet. Men ni kan ta en bronspeng, grabbar. Bronspeng? Men jag har tappat min lagkamrat. Men jag ska in i mål. Hela vägen. Kör vi. Hej. Det är jag. Vinnaren. Vinnaren? Ska du ha dem eller annars tar jag dem? Emil var i koffe. Han kräker på toan där borta. Jag tycker Stoffer har levererat alltså. Det tror jag. Det tror du. Det tror du. Men nu ska se vad som finns här. Ni är sist. Ta ett samtal. Ni är sist. Åh. Men jag måste gå ut. Helvete. Ska bara vattna häcken lite. Det ser torrt ut. Det är torrt. Det är jävla torrt här. Ja, sätt ju och vattna dem. Koffe, det står en öl i baren. Det står en öl i baren. Jag ser ju någonting här som är fusk. Det är 04. Sluta. Men det är inte lönt om jag är nästan sist. Låt pågarna vara. Ja, det är det. Men du Björn, känslan efteråt för Stoffe känns man har levererat ändå. Ja. Vi gör så här. Koffe eller Tim, gör så här. Bakat pizza har jag hört. Om vi gör så att kolla din telefon. Du kollar på din telefon, du går igenom videomaterialet. Amen. Och sen så ringer du med och ställer några snabba frågor. Då tar vi det så. Var det kondisen som rök i år? Nej, jag ska inte vara med nästa år. Ta det skit. Nej, du ska inte vara så ledsen. Nästa år! Hampe! Kom hit! Jag tar honom! Fy fan, då hinner jag lätt!
som heter... Ja, det gör lätt. Det är lätt. Smeknamnet Tjocke. Tjocke-Hampe. Ring, ring Tjocke-Hampe och vi krossar. Han får jobba kort. Ta in Hampe nästa under 30 minuter. 100%. 100%. Men kan han gå då? Men du? Han kan flyga. Är det vinnarna? Aj, som det var inte så jävla svårt. Bästa vänner, bäst på förgrillet. Ja. Yeah. Nu gör vi så. Du likar videon, du prenumererar, du lyssnar på TP-podden, du lyssnar på Härstor, du kollar på Koffe, hittar du på postrutterna runt i Skåne, fiskar han, renoverar en kompis länge. Han är på den som är länkad i beskrivningen. Och sen så har vi dessutom ett litet klipp från Menigrupp. Kommer det sådana, om jag står där på den, öppnar den. Det står sådana saker också, det är säkert. Habba, ta väck nävarna. Du, Habba. Väck med nävarna från den jävla kolla. Gudiska. Ja, Habba, han kommer bara börja direkt. Ja, du. Habba, du rör inte den skiten. Det har jag varit första dagen på inskolning. Jag tar, jag tar direkt. Så, bara. Så. Habba, han hittar alla tänkbara. Så kan det låta. Så... Ja, gör allt detta. Du kommer ha en halv arbetsdag och bara sitta och klicka över. Tack för att ni tittar. Gör ditt eget tvärgagille. Välj ut 4 ställen. Start och mål i samma. 3 till. Ta med kompisar. Filma, lägg upp på YouTube. Hör av dig till oss. Vi har sett Kristianstad, Göteborg. Bra jobbat, men det är ingen som bräcker oss på detta kanske.